Hej och välkommen, du lyssnar på SVF Morgon och med mig här i studion så har jag... Rickard. Och Linda. Och jag som pratar heter Caroline. Och idag ska vi prata om vad vi egentligen gör om kriget kommer till Sverige. För på konferensen Folk och Försvar uppmanade Sveriges minister för civilt försvar, Carl-Oskar Bohlin, oss svenskar att göra oss redo för krig. Eller en generell samhällskris. Och det innebär att vi alla måste klara oss själva om viktiga samhällsfunktioner slås ut. Mm. Vad tänker ni när ni hör det? Oj, tänker jag. Ja. Jag tänker att vi har ett stort eget ansvar och se till att vi vet vad vi ska göra. Väldigt stort eget ansvar. Och det tänker jag, att liksom, hur klarar vi oss egentligen själva? Hur länge klarar jag mig själv? Var får vi vatten och mat och värme ifrån? Och inte minst, hur går vi på toa egentligen när krisen bokstavligt talat är ett faktum? Och det ska vi prata om alldeles strax. Men först så ska vi ta lite musik med Evert C och låten Fire Up. Och då ska vi strax lyssna på lite nyheter. Yes, jag tänkte nyhetsuppdatera lite. Det som händer ute i världen och i Jönköping och lite sådär. Jag tänkte börja med lite lokala nyheter. Och då är det ett barn, ett yngre barn på yngre än 15 år misstänks för brott efter att ha skjutit en raket mot ett annat barn och en vuxen person. Polis larmade strax innan klockan 15.30 till Liljeholmen i Jönköping igår eftermiddag. Exakt vad som har hänt kan Angelica Forsberg, presstalesperson vid polisen, inte svara på. Men på något vis har ett barn under 15 år skjutit en raket mot en vuxen och ett yngre barn. Polisen vet inte om personerna har någon koppling till varandra. En anmälan om försök till misshandel samt orosanmälan till socialtjänsten skrivs. Patrullen har även samtalat med barnet samt dennes vårdnadshavare och förklarat allvarligt i handlingen. Ingen person har kommit skada huvudsakligen. Det är det bra. Så tänkte jag ta lite världen. Turkiets president Erdogan har bekräftat att turkiska parlamentets beslut att godkänna Sveriges NATO-ansökan enligt landets officiella organ, skriver Reuters. Det innebär att den turkiska processen är klar och att 31 av 32 länder godkänt Sverige. En avgörande milstolpe, skriver statsminister Ulf Kristersson på X. Även utrikesminister Thomas Billström skriver om beskedet. Turkiet kan nu överlämna sitt instrument i Washington. Ungern är det enda landet som återstår. Det ungerska parlamentet har vinteruppehåll fram till mitten av februari och kan komma att kallas in innan dess. Så vi får se hur det blir med Ungern, om de kommer tillåta oss att komma in. Ja, det har varit en jäkla fars det här, ska man väl säga, egentligen med Turkiet. Det har tagit tid
att gå med i NATO. Det kan man lugnt säga. Det kan man lugnt säga. Ett tag var jag nästan lite orolig för att åka till Turkiet själv. Jag blev så här jättenyfiken på att åka dit. Det verkar inte som att de gillar oss. Nej. Vi får se på svenska. Precis, just det. Vi är så trevliga och ja, blonda. Precis. Det funkade skitbra tills vi började bränna Koranen liksom. Det var inte toppen för ett sånt land. Nu ska vi se om vi kanske om en liten stund får in en gäst i studion. Men vi ska ju prata prepping och det hänger ju såklart väldigt tajt ihop med det här med omvärldsläget. Mm. Vad tänker ni? Alltså, jag har kollat lite på kommunens hemsida som har ett krispaket. Eller de tycker att man ska ha vissa saker hemma. Och det är ju en hel del saker man behöver hålla koll på. Rickard, har du preppat någonting? Du lite, som bor i hus. Ja. Lite grann. Vad har du hemma? Jag har en himla massa skräp i källaren. Men det är kanske inte jag kommer kunna använda i kris. Men det går ju elda i och för sig. Ja. Så det är väl det då. Ja. Men jag har börjat städa källaren nu. Mm. Jag tänkte att jag skulle börja. Mm. Sen får vi se hur det blir när krisen kommer. Precis. Om det är för sent då kanske. Vi ska se sen vad våran expert säger om vad man ska ha hemma. Men kommunen rekommenderar bland annat att man ska ha vattendunkar och att man ska lagra vatten. Man ska ha tillgång till så att man kan elda på något sätt, antingen en grill eller ett gasolkök eller så. Sen ska man ha varma kläder, varma filtar, gärna en sovsäck, värmeljus. Sen ska man ha kontanter. Mm. Ja, alltså jag har lite sedlar från när jag var i Burma 2018 och jag har en liten flaska champagne. Ja. Det är typ min prepping. Då tror jag du klarar det långt. Ja, du klarar det långt. Och sen så ska man också tänka på att man har mediciner. Om man har det så ska man gärna ha mediciner kanske för ett halvår framåt och sådär. Så att det är mycket att tänka på. Men jag tänker att våran expert ska få uttala sig om vad han tycker att man ska ha hemma. Mm. Ja, och jag tänker bara på det. Just när det här kom att liksom, det kanske blir krig i Sverige, så känns det som att alla började bunkra. Jag tänker så här, blir det en coronabunkring igen? För då började alla bunkra av någon anledning toapapper. Mm. Det var nästan som att ingen förstod att liksom covid är liksom en annan typ av virus. Det sätter sig inte i magen. Sådär. Nej, men det är det första folk går till. Det är toapapper. Mm. Det är liksom, vi behöver ingen värme, vi behöver inga pengar. Så länge vi har toapapper så klarar vi oss. Men Rickard, du hade lite intressant information från andra världskriget. När Storbritannien gick ut med och precis, gav krislådor till folk. Exakt. Ja. Det fanns något som hette ransoneringstunnor av något slag. Mm. Någon grön tunna som man kunde få ut med lite kryddor, lite socker och lite sådana här grejer. Förnödenheter som man eventuellt behövde. Hur bra det var, det vet jag inte. Jag tror kanske att hade man skickat ut de tunnorna idag så vet jag inte om folk hade blivit så nöjda. Men frågan är om alla ska få en varsin krislåda. Mm. Att staten skulle stå för det egentligen. Jag faktiskt lyssnade på ett inslag idag som handlar om vevradion och hur dålig den är. Mm. Så det ska man inte ha hemma. Man ska ha en vanlig radio tydligen. Mm. Kom ihåg det. Hörrni, ja, en vanlig radio. Jag har inte ens gång en vanlig radio heller. Det känns som att jag är väldigt bekväm av mig. Om den här krisen kommer så känner jag mig inte särskilt förberedd. Så jag är jätteglad över att vi snart ska få in våran gäst. Men vi har så här att vi tar lite musik så länge och så kommer våran gäst alldeles strax. Thank you.
och det var låten Owe It To You. Och med oss här i studion nu så har vi våran gäst Rickard Gustafsson. Du har kört från Sävsjö och det var krånglig trafik. Du är scout och professionell prepper och du håller också kurser i hemberedskap och överlevnad. Varmt välkommen hit och liksom pusta ut efter den här bilfärden. Ja, tackar, tackar. Jo, nej, bilfärd är ju aldrig roligare när det är halt ute och så här. Man får ju tänka två steg längre för man är inte ensam på vägen. Och det märkte ju verkligen en sån här morgon då. Så att, ja. Och många med sommardäck, sa du? Folk som är dåligt förberedda? Ja, sommardäck eller såna här året runt däck eller de kallar det då. De är inte riktigt byggda för det här väglaget då, med underkylt regn och den biten. Så. Jag måste bara få ställa en spontan fråga, Rickard. Ja. Har du i bilen, alltså, är du förberedd om någonting skulle hända på vägen? Har du preppat i bilen? Sovsäck, gaskök, lite mat, spad, boxelina, några kilo sand, ja. Är det så? Ja, visst. Ska alla ha det, tycker du? Jajamensan. Oh. Vad behöver man sanden till? Om du kör fast, eller någon annan kör fast. Du kan ju stå i en bilkö så längst fram står det en lastbil eller en större bil då, som inte kommer någonstans och blockerar hela vägen. Och har du då sanden packad i papppåsar, de här, vad heter det? Matavfallspåsarna är ju lite vaxskydda. Så har du då grovsalt och sand blandat så är det bättre. Men jag skulle rekommendera PET-flaskor. Då tål de mycket hantering innan det läcker in vatten och sådär. Mm. Okej. Mm. Men då jag tänker, nu har vi ju fått det här budskapet från regeringen och vi är snart med i NATO. Liksom, vad tänker du med det här ganska upptrappade tonläget egentligen? Nej, jag är väl inte så jätteorolig av mig. Jag är inte så jätteimponerad över att de trappar upp tonläget och säger att nu måste vi preppa. Jag läste en studie som sa det, jag läste rätt många studier, en hel del av dem är rätt hemska statistik på det här då, men en studie sa det att på landsbygden är de förberedda idag som de var på 1960-talet i städerna. Mm. Oh, det låter inte så bra. Nej, verkligen inte, och städerna idag är inte förberedda i princip överhuvudtaget. Så att, vad beror det på, tror du, att man förbereder sig sämre i stan? Närheten, bekvämligheten, att allting finns. Du kan gå ner runt hörnet och köpa din kaffelatte eller köpa mjölken. Du kan springa och handla till 11 på kvällen och så börja handla vid 5 eller 6 på morgonen igen. Alltså du behöver inte ha kyl och frys hemma för det finns där. Lagerhållningen förr i världen var ju en del av affären, en del av företaget och hade ett lager. Idag är lagren rullande. Mm. Skulle till exempel strömmen gå idag så tar det inte ens en vecka innan butikerna är tomma. Och då var som en sa att det enda som är kvar det är vägsalt och klorin. Och det är ungefär det som är... Så att, det är inte så gott att äta det. Nej, nej. Nej, så att allting försvinner. På 2 dagar så är alla färskvaror borta till exempel. 2 dagar tar det. Och sen är det därefter. Frysvarorna håller ett par dagar till och sen är det också väck. Så sån omsättning har vi på matvaror och på varor i butikerna. Fast när du säger så blir jag egentligen så här lite mer uppstressad av vad politikerna har gått ut med. Mm. På riktigt, så blir det. Ja, ja, du. Alltså, vi måste ta detta till oss. Det går inte att leva som vi har gjort nu. Då. Vi måste ta detta till oss. Nyligen så var det en hackerattack där man inte kunde betala med kort eller sånt här då, va? Och lösenord och annat ligger ute nu med att de har kapat vissa servrar och sånt här. Vi är så sårbara. För några år sedan så var det en hackerattack, då kunde ju inte man betala på, var det Konsum och lite annat sånt här. Och då gick de ut och sa att man skulle ha si och så många tusen hemma i kontanter. Ja, det är ju den ena sidan av det. Antingen har du kontanter hemma eller så har du matvaror hemma. Mm. Och vad är det första som ryker? Ja, precis. Nej, och jag har ju tänkt väldigt mycket liksom på hur just ungdomar tar sig till det här. För vi är ju en folkhögskola och det är många som är yngre här. Så jag tänkte att vi ska ta och lyssna lite grann hur det har låtit när vi har frågat personer här på skolan vad de tycker om det här. Eller tänker om regeringens budskap. Vi har inte gjort något särskilt nu den sista tiden eller så med tanke på det här uttalandet. Men vi försöker ju vara förberedda genom att ha tänkt igenom hur våran värme och el- och vattenförsörjning ska kunna se ut om det skulle bli behövligt. Har du hört att Sveriges civilminister sagt på konferensen Folk och Försvar att det kan bli krig i Sverige? Ja, det tror jag. Nej, jag har bara hört det berättats från folk jag känner.
Och hur tänker du kring det budskapet? Jag tänker att det är väldigt aktuellt. Det är ingenting som jag aktivt har reflekterat över eller förberett mig på. Ja, det har jag hört, men jag känner det inte så aktiv. Jag tycker det är ibland lite så där överdriven. Och har du förberett dig på något sätt då? Jag är tysk, jag kan krig. Nej, så långt tänker jag inte. Jag har inte tänkt på att preppa själv på grund av att jag inte anser att det behövs. För jag anser inte att det kommer bli ett krig. Om du skulle behöva preppa, vad skulle du preppa med då? Det jag hade troligt skaffat är ju så här konservmat. Alltså ganska många mängder. Tänker du preppa? Inte jättemycket. Jag tror inte att jag är tillräckligt orolig för att det faktiskt skulle kunna bli krig i Sverige. Vi får se om man skaffar en underjordsbunker. Nej, jag tror inte jag kommer börja. Du kommer inte preppa, trots att vi fått den uppmaningen? Nej, jag kanske inte värderar mitt liv så högt. Jag vet inte, jag har inte kollat nyheterna heller. Ja, Rickard, vad tänker du när du hör det här? Samma tongångar som jag har hört vid flera andra tillfällen. Det låter som att de är ganska säkra på sin sak också, alla de ungdomarna. Det kommer inte bli kris. De är överkompetenta, eller de har en övertro på sin egen kompetens. Mm. De tycker så här att jag klarar mig. Det är samma sak som landsbygden. Jag bor ju ute på landsbygden och jag pratar med väldigt många där ute och de säger att nej, men vi klarar oss. Mm. De har egen brunn. Så långt har de så de har vattnet och vad de kan skicka ner en hink i sådana fall. Eller om de har borrad brunn så får de ju på något sätt få igång en pump då. Men sen då? Ja, sen då? Gå strömmen, och det är det viktigaste budskapet jag har. Gå strömmen så stannar hela samhället. Mm. Kärnkraftverken vi har, vindkraftverken vi har, vattenkraftverken är då uppbyggda så att vi kan inte starta dem om det inte finns ström på nätet. Mm. Men du har lite grejer med dig. Jag har med mig lite visningsmaterial och så här. Ja. Jag inte visste hur samtalet skulle vara så tog jag. För det här är 2 dagar av undervisning som jag har med. Så ena är den ena och den andra är den andra. Då, va? Men om du ska välja några som du tycker är, det här är det absolut viktigaste vi behöver ha hemma om vi ska förbereda oss. Mm. Kan man välja ut några saker? Ja, då är frågan så här. Ensam student, pensionär, mamma eller pappa med familj. Det är liksom, det går inte att säga generellt att det här ska du hemma. För det skiljer sig från person till person. Mm. Jag skulle rekommendera en form av gaskök där du kan använda dina egna stekpannor och grytor och liknande. Grillen, för all del, glöm inte grillen. Det går att grilla året runt. Så kol, briketter, liknande till den. Bor du i lägenhet eller i radhus eller någonting sånt utan egen värmekälla, utan central värmekälla, glöm att försöka värma upp hela lägenheten eller hela bostaden. Satsa på ett rum, och ofta så räcker det med kroppsvärme från ett par, tre personer eller hundar eller någonting där inne då. Jag tänker på vevradion, ska man ha verkligen en vevradio? Ja, vill du så ja. Ja. Skaffa en vevradio om det, och skaffa de här hopfällbara dunkarna om det liksom får dig att lugna ner dig. Jag säger välj hinkar med tättslutande lock, hinkar du kan stapla i varandra. Välj en vevradio som kostar en rätt rejäl slant, alltså ett par 3000 kronor, för du får så pass mycket mer än de här för 200 kronor då, va? Eller bara en radio med batteri kanske? Ja, solcellspanel och bilbatteri. Jag med flera har detta, så vi har en bilradio, en vanlig bilstereo inmonterad, och så är det ett batteri och en solcellspanel då. Mm. Så att den fungerar då, va? Kan du ta upp den här hinken och kanske visa lite? Vi har ju kameror här inne som man... Jo, vad du har i den där. Som sagt, detta är ju då en del av programmet, den andra har jag där nere. Vi pratar mat. Ja. Torrmat, inte konserver. Torrmat. Okay. Varför då? Men frågan är den där vegansk? Det är det viktigaste. Det skiter jag fullständigt i. Tyvärr är det ju så att i händelse av en kris, en hackerattack där de stänger av elen, då är det ju till att äta det som äta går. Tyvärr är det så. Torrmat rekommenderar jag. Hållbarheten är nästan obegränsad. Någon form att koka vatten så du kan tillsätta till det här. Då det är ju nudlar och alltihopa sånt där. Då. Du behöver extra energi. Det här är konserverad nöttalg. Jag har gjort det själv, konserverat.
Jag har det till när jag tillverkar tvål och hudsalver och annat sånt här. Den här kan du tillsätta till maten för att få upp energiinnehållet. Fett är vad kroppen behöver för att tillverka värme. Mm. Och värme behöver vi under den kalla årstiden, eller hur? Mm. Så fett är ju bra att ha hemma då, va? Men om du skulle välja en av alla de här sakerna i den här lådan, absolut viktigaste som du har med i den här lådan, vilken skulle du välja då? Detta, nu är det ingen etikett på den tyvärr. Kaliumpermanganat. Mm. Vattenrening, såtvätt, används än idag, finns att köpa 1% lösning på apoteket, används än idag. Det är en kemikalie som uppfanns på 1600-talet, har jag för mig. Får ni inte hänga med om jag har fel nu, men det är någonting i den stilen då. Vill du säga namnet igen bara? Kaliumpermanganat. Kaliumpermanganat. Rickard, vi har lite tajt schema just idag, så vi får säga ett jättestort tack för att du kom hit. Det är många nya insikter i alla fall för mig när det gäller prepping. Jag har bara en flaska champagne hemma, så det blir till att ut och köpa ett stormkök idag eftersom det är ändå så fredag och lönedag. Jag tänkte bara, Rickard, om man vill gå kurs hos dig så kan man göra det. Ja. Vad vänder man sig då? Folkuniversitetet här i stan håller jag kurser på. Sen är det ju då Studieförbundet Vuxenskolan som jag tar igenom. Både i Sävsjö och i Nässjö. Mm. Men sen är det så här, är man några stycken så kommer jag ut. Mm. Det gäller även styckningskurserna, det gäller även de andra kurserna jag håller också. Då, så att det finns möjlighet att jag kommer ut om det. Så vill man lära sig mer om det här och känna att det här är viktigt för mig som person, så kan man anmäla sig till en av dina kurser. Ja. Jag måste också bara fråga, en sista fråga. Hur länge har du preppat? Jag har aldrig börjat. Nej, okej. Det här är det sättet jag har levt under många, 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 många år. Mm. Du är alltid förberedd? Försöker vara. Bra scout, du vet. Ja. Exakt. Mm. En bra scout är alltid redo, som sagt. Kanske rektorn får ta till sig det här med kurser så att vi också får lära oss någonting. Det låter som att det verkligen behövs på skolan. Och vi på SPF Morgonstudio, vi är ju tillbaka nästa fredag. Och tills dess så får vi säga trevlig helg och på återseende. Trevlig helg. Trevlig helg. Trevlig helg på er.